Det var en sommarnatt i juni 1994 som Mattias Flink skrev in sig i svensk kriminalhistoria. Efter ett gräl med en ung kvinna och kraftigt berusad sköt han ihjäl 7 personer och skadade ytterligare 3. Han var då 24 år och har sedan dess suttit i fängelse. Kan man mäta och bedöma om någon har ångrat sig? Vad är det egentligen att sona sina brott? Yrkesmilitären Mattias Flink ska sona sina brott i 20 år. Och under lång tid så satt han här. Han har ju inte det kriminella förflutna överhuvudtaget. Det finns ingenting, utan det är ju tvärtom i det här fallet, och det är ju ovanligt. 7300 dagar i fängelse. Hur såg egentligen en dag ut här inne på Norrköpings fängelse? Ja, jag hade vi säger god morgon till varje intagen då. Vi ser till då att han finns kvar överhuvudtaget. Det kan ju vara en bra grej. Och sen då så hälsar vi god morgon. Ser till att det inte har hänt något här på en cell. Och sen är det ju frukost då. Mattias Flink sitter under flera år här på plan 3 Västra Längen i Norrköpings fängelse. Fin utsikt. På Västra har vi en stor verkstad. Man kan syssla med lite, det finns legarbete och sådana grejer. Det finns verktyg och sådana saker. Och det är 2 verkmästare också som har hand om det där också. På Västra är det sysselsättningsplikt kan man säga. Så man måste göra något. Om man inte är pensionär, då behöver man inte göra något. Men det måste vara jättetråkigt. Tiden gick ju sakta. Sysselsättningsplikt kan uppfattas som tvångsarbete. Men långt tillbaka i fängelsehistorien var ett fråntaget arbete ytterligare ett straff. Den intagne blev då av med sin lilla inkomst, men än värre var tristessen att helt plötsligt inte ha någonting att göra om dagarna. Mattias Flink fick ordna vi till så han fick jobba med vår hantverkare. Hjälpte till att laga saker. Sen är det dags för mat. Att vi låste in mellan 12 och 2. Så vi kunde ta våra raster själva då, och det var minimal bevakning då. Och de var inlåsta, så det var ju 2 som var kvar på varje våning. Vi hade väldigt duktiga då, husmödrar då, Törnros och Hulda, som var jätteduktiga på det där. Maten var väldigt god alltså. Efter lunch kanske man tar en övervakad promenad eller fortsätter med arbetet inomhus. Eller så vårdas man och får just kriminalvård. Vi hade också till hjälp då, psykologer som jobbar med de intagna tillsammans med oss för att bryta vissa beteenden. Så vi lämnade av hur de hade betett sig och så det var en avlämning till psykologerna. Vid den här tiden är fängelset för män, så en typ av besök var vanligast. Det är ju fästmän. Fästmän eller fruar i vissa fall. En intagen kan få träffa flickvänner eller fruar på bestämda tider och även barn. Om man hade några. Mattias Flink hade inte så många besök. Nej, det var inte så ofta. Ja, det var släkten, pappan och hans syster tror jag, var där också. Så det var inte så mycket besök. Han hade ändå mycket psykologbesök.
han gick väl inte så mycket ihop, men det var ju vissa som gick bra. Det var exempelvis militärligan. Militärligan var en ökänd grupp kriminella med militär bakgrund som också satt inlåsta i Norrköping, precis som Mattias Flink. Det var ju bra med Flink. Ordning och reda på saker och ting. Inga problem överhuvudtaget med honom. Så det, han försökte nog vara som han ska vara, naturligtvis. Som vi tycker att han ska vara. Och därmed lite av en ensling. Lite, ja, kan man säga. Kvällen närmar sig, dags för middag. Sysselsättningsplikt, jobbet, övergår i ledighet. Så ledig man nu kan vara i ett fängelse. Man får söka telefontillstånd, så kollas det upp. Det är rätt person och så får man ringa hem. Inga mobiltelefon, det var väldigt svårt då också. Kunde man inte kolla upp likadant. Men fasta nummer var det som gällde i stort sett. Vi började 7:45 då och låsa in. Och sa godnatt. Tittade till att de var verkligen inne i cellerna. Och låste in. Och har kontakt med honom. Ska vi ha. Så han svarar. Han kan muttra. Men det är kontakt. Kväll och inlåsning. Samma procedur. Skötan ihjäl 7 personer. Men det finns inga krav att de intagna måste somna. De får exempelvis titta på tv. Men idag kom det slutgiltiga beslutet om frigivning. Högsta domstolen beslutade att livstidsstraffet omvandlas till 30 år. Och enligt principen om villkorlig frigivning efter 2/3 av strafftiden blir han en fri man sommaren 2014. Ja, han har 2,5 år på sig att försöka planera ett liv, och det är väl det han ska sätta igång nu. Han har ju inte kunnat göra det tidigare, för han har inte vetat när det ska börja, i alla fall inte utanför murarna. En av många dagar för Mattias Flink. Hans straff, men en vanlig arbetsdag för Jan-Olof. Hur förhöll sig personalen på fängelset när man hade en intagen dömd för ett fasansfullt och väldigt allvarligt brott? Alla har samma värde, tycker vi. Även om det stod mycket i tidningarna om det, det bryr sig inte om. Utan vi skulle alla ska ha samma så kallad vård. Det var ju vi ganska kända för. Man hade en så kallad Norrköpingsanda. Som var helt annorlunda än Kumla och Hall. Vi pratar med de intagna. John-Erik Mårdner förlorade sin dotter och hans barnbarn sin mamma. För honom har tiden inte läkt alla sår. Jag känner stor sorg. Och jag känner ett fruktansvärt hat till den här personen. Men när han släpps har han ju ändå suttit i 20 år. Har han inte sonat sitt brott då? Nej. Absolut inte. När sonar man sitt brott? Om man har tagit livet av 7 personer, när sonar man sitt brott? 2014 friges Mattias Flink efter avtjänat straff. 20 år av fängelserutin. Har man då sonat sina brott? Är man vårdad eller ska man sitta 20 år till? Åsikterna de går isär, och speciellt kanske när det gäller en massmördare.